Evet. A lovely attempt. Hangi lan kes ama indi ya. Oscar. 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 Vad har ni skott? Vad har ni skott och vilken fot är han? Kan någon gå in och kolla på Oscars vanliga kort? Kolla vad han har för skott. Alltså jag säger det. Det där är sjukt. Det är goat. Det är sjukt. Det är sjukt. Vad är det?